Hei, hallo alle sammen, det er Johan, og jeg er inne på Mox igjen og spiller. Jeg holder på å gjøre pilbågar. Vi skal ut og skjuta litt i dag. Skjuta vår middag. Vi får se hva det blir. Nei, jeg bare skal. Vi skal gjøre liquid unloaders. Vi kommer antagligen behöva göra liquid loaders också. Men ja, så detector tanks. Oh. Den var inte nice. Då får vi nog ta och sticka in i. Då får vi nog ta av oss den och ladda upp den. Och så får vi se vilken age är bäst. Att ta lera ifrån. Jag tror jag vet vilken. Så det borde räcka. Jag tror att vi tar Ice Age. Okej, okay, nice. Hopp. Här har vi lera. Och sådär. Lika bra att ta en hel del. Man kan göra coke ovens av det. Här har vi ännu mer. Ja, det är knappt värt det. Vi tar här borta. Så där ja. Vi kommer inte behöva över mycket. Så jag tar bara detta. Okej. Så där. Stiger vi tillbaka. Nice. Så. Nu nu får vi ta och smälta detta. Så där. Så okej. Okay. Och nu så var det behövde detector tank. Så det är bricks runt en pressure plate. Okej, okay, så pressure plates kan vi lätt göra så här. Och bricks, har vi några sådana? Yes. Det går löjligt fort med sådana ugnar. Och varför jag inte har uppkopplat till min system är för att logistic pipes och induction furnaces funkar inte så bra ihop. Ifall ni någonsin undrat det. För de går så mycket snabbare. Och det är synd och skam. Men vad ska man göra? Så. Unloader. Då sätter man dispensern där nere. Den där uppe och så glas runt omkring. Liquid unloader, nice. Okej, okay, då ska vi se. Då behöver vi inte den biten här. Då kan vi sätta på den. Och den behöver vi inte, vi kan bara sätta dit den. Så där då. Och sätter vi dit track och track och sen så nu så där. Okej, bra. Så ena ska fyllas upp med lava, andra ska inte fyllas upp med lava. Den andra ska fyllas upp med vatten. Okej. Så. Jag kommer behöva tubes. Har några golden tubes. Jag tror jag kommer behöva två till. Oj, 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 vad mycket guld jag har fått. Jag måste börja gå ner på den nivån antar jag. Okej, så har vi någon waterproofing. Två stycken, det räcker. Så.
Så. Och så drar vi över till hit. Okidoki. Så. Okej, vi kommer att vara tre, så det var inte riktigt nog. Jag kom på en grej. Så. Och så. Kom på det när jag avslutade förra avsnittet. Så där. Okej. Okay. Boken kommer gå där. Så kartan kommer gå här. Anlända ner hit. Och sen så vips in i tanken. Och sen så ska vi sätta någon typ av block. Antagligen vill jag att det ska vara i något finare material. Så vi kan byta ut det. Så. Där. Okej. Okay. Nice. Då så behöver vi bara göra vår vattenanläggning. Vattenanläggningen skulle vi kunna ha här borta. Det lät inte så trevligt. I alla fall. Här. Stor vattendamm ska vi ha. Så vi kan ta och göra ett par hinkar. Jag vet inte om ni visste detta, men du kan göra hinkar utav tin. Rätt lätt. Och vi kan lika gärna när vi liksom är här. Har vi kaktus. Lite. Det är lugnt, vi har där lite. Okej. Okay. Så. Kugga upp dig. Och så. Då. Så hinkar. Fyll upp dem med vatten. Så där. Och så sätter man en där. En där. Har du en infinite spring. Och där så har du hela. Nice. Och nu så kan jag bara skörda dessa lite snabbt. Så här. Ouch, ouch, ouch. Kids, don't try this at home. Okej. Så. Så där. Och så. Och nu behöver vi en pump. Så det är en mining well plus en tank. Okej. Det är lugnt. Det ska vi kunna ordna. Ja, mining well. Så en iron pickaxe. Och sen så plus 6 så blir det 9. Och så behöver vi gear, iron, ett sånt. Oh, ni anar inte vilken panik jag fick där. Shit alltså. Jag fattar inte varför. Varför ska de komma hit? Varför ska de alla hit? De är inte schyssta. Mot mig. Så. Så. Såklart kan jag inte plocka upp den. Jag släpper det. Okej, så den. Den och den. Plus lite iron. Ger oss en mining well. Plus en tank. Ger oss pump. Okej. Jesus Christ. Zup. Så
Så gör vi så här, precis som vi gjorde där borta. Ifall ni kommer ihåg. Vi sätter pumpen på här. Kaboom. Och så kommer det att börja pumpa upp från poolen här inunder. Som ni kan se, den har sträckt ner långa pumparm. Och sen så tror jag att jag vill ha redstone engines nästan. För detta så drar vi ingen energi och ingen sånt superenergisnålt, bla bla bla. Kan jag requesta sådana? Nej, det kan jag inte. Då gör vi väl ett recept för det. Då kommer jag alltså behöva en sån och en sån och tre trä har jag inte. Nu har jag glas, en piston och två wooden gears. En piston och två wooden gears. Så, okej. Okay. Yes, box. Kan lägga in det där. Och två wooden gears. Det andra, tack. Så ja. Ner i källaren. Och så sätter vi upp en auto crafting table där med crafting logistics pipe. Och i den formar vi bara helt enkelt en redstone engine. Nice. Orange import. Och så beställer vi 4 stycken sådana. Kom igen, upp med dig. Och med en sån här Mark 2 så behöver du inte ha en wrench för att kunna högerklicka. Så sådär. 4 stycken sådana. Nice. Okej. Där kom de. Och så sticker vi iväg hit. Jeosa. Okej. Här borta. Någonting som läspar. Okej, så. Och detta tänker jag då dra till en liten station här. Som ska... ner hit. Nej, inte ner hit. Sorry, jag blir lätt distraherad. Upp så här. Och här kommer jag en portal. Inte utav stone bricks, utan utav såna här fina blåa kristaller. Så. Så här kommer då det att finnas en... Vi kommer faktiskt kunna göra så här. Så. Vi skulle så kunna flytta det ännu ett block bakåt. Men whatever. Så här kommer vi ha tracks som går. Tracks. Okej. Okay. Liquid loaders kommer vi ha uppe på. Så jag gör dem och sen är det nog dags att avsluta avsnittet snart kanske. Så. Liquid loader. Dispenser som pilbåge. Vi har... Så. Och jag kommer behöva göra om allt detta. Så, okej. Okay.
Okej. Så där. Oh shit. Så och dispenser. Okej. Och så bara redstone-bitarna. Jag är ledsen, jag känner att jag har varit lite tråkig idag. Förhoppningsvis ska jag gottgöra det nästa avsnitt. Men ibland bara råkar det bli så. Det är för att få ut en video varje dag, så blir det ibland lite stressigt och därför måste jag göra detta. Men jag försöker hela tiden att göra så gott som jag kan, så att klaga hjälper inte. Att klaga hjälper aldrig. Nej, jag gjorde dem aldrig till... Ha, det var ju lustigt. Ja. Sådär. Och nu så borde vi ha det där. Då borde det bli loaders, yes. Okej. Så nu ska vi bara göra så här. Liquid loader. Och sen så kanske till och med en tank cart. Och så gör vi så här. Så. Och snabbt en liten tank cart. Jag vet inte om vi har några booster tracks. Vi har reinforced booster tracks. Jag kan göra några sådana off camera. Det är lugnt. Där har jag mer golden pipes. Tank cart. 5 stycken sådana. Och så här. Så en tank plus en cart blir en tank cart. Trodde jag. Wow. Det var inte så jag trodde det skulle vara. Okej, okay. Så jag antar att det är såna här nu för tiden. Tank cart. Ha. Vem hade kunnat tro? Och hit. Okej. Okay. Här sätts bak. Igång med dem. Sådär. Och den kommer att börja pumpa i vatten. När som helst. Så ja. Och så. Sådär. Och den kommer att pumpa det ner i vår fina tank cart. Hold empty. Okej, okay, och så kommer vattnet att åka in hit. Och det kommer att åka in hit. Och det kommer... Och så kommer det att åka tills den här är klar. Och då kommer den att skjutsa iväg det in i portalen. Men vi behöver en booster track här då. Och det kommer allt sånt fint, magiskt, kommer att hända i nästa avsnitt. Så jag hoppas att ni tittar då. Jag ska försöka med mig lite andra killar då. Och kanske vi jobbar lite på mobspawnern eller något annat. Vi får se. Hoppas ni kollar i alla fall. Hej då.